Då är jag i Uganda. Första gången i Afrika. En helt fantastisk och efterlängtad upplevelse. Det här ser ut på ett sätt som man aldrig har varit i närheten av tidigare. Alltså, vi kan inte föreställa oss under vilka förhållanden man lever i. Att komma in i den miljön, se barnen komma springandes, människorna går där, de lever sitt liv där. Det var väldigt omskakande. Det är ju inget vi väljer, var vi blir födda. Men vi har en möjlighet, och jag höll på att säga en skyldighet, att hjälpa. Och vi kan hjälpa till. När man kommer hit och ser hur kyrkorna och församlingarna jobbar, de känner familjerna, de känner byn, de känner omgivningen i den här stadsdelen och vet precis vad hjälpen gör som mest nytta. Man når in i familjen på ett sätt som inte en yttre organisation skulle haft en chans att göra. Så väljer man compassion, då når hjälpen fram. Det har jag sett på plats. När vi kom hit ner så kände man så här att tänk att få kunna hjälpa kanske något mer barn. Så därför så beslutade vi oss, jag och min fru, att det vill vi göra. Så möta det här barnet Jonathan som är 3 år och som kom med sin oerhört tacksamma pappa. This is my sister. Yes. Han berättade lite hur de hade det och hur han kämpade. Och att känna den här vanmakten, att jag kan, trots att jag kämpar, så kan jag inte försörja min familj. Och att då i den situationen få hjälp plötsligt utifrån av någon annan människa som kan gå in och få lille Jonathan till att växa upp, få medicinering, få mat, få utbildning. Det känns så stort på något sätt. Att jag kan få vara med och skapa en skillnad för en annan människas liv. Vi vet att nöden är oändligt stor och ibland kan man känna tjänar det någonting till överhuvudtaget att gå in i något sånt här arbete. Men vi kan hjälpa en. Vi kanske inte kan hjälpa alla, men vi kan hjälpa en eller några och det gör hela skillnaden. Så jag vill uppmana dig verkligen, tänk till på det här med compassion. Bli en fadder. Du gör en enorm skillnad.